sidste ord fra Birgitte Nyborg. Tak. Som altså siger farvel og tak til dansk politik. Birgitte Nyborgs politiska liv har just tagit slut. Du vill ha ett nytt parti? Och ett nytt ska precis börja. Birgitte, jag ber dig om inte att göra det. Det här kommer till att spränga som en bomb in på Borgen, kan jag säga. Birgitte Nyborg. Borgen, måndag, etan. Alla verkar vara mer nervösa än vi var. Alla frågar, är du nervös? Men nej. Hej, hej David. Hur känns det nu här då? Det känns bra. Jag trodde alltid jag skulle bli Zlatan, men så blir man mannekäng istället. Det var lite annorlunda, men det är okej, det är med. Alla kan inte bli Zlatan liksom. I'm bothered that people never see anything past the treads. I'm like, I do care. Train wanker. Bus wanker. Folkpartiet plus 1%, Sverigedemokraterna minus 1,3. Men hur klarar de sig i kvällens debatt? Här är Agenda. Välkomna till Agenda. Kvinnorna ratar Sverigedemokraterna. I kväll blir det debatt mellan Jimmy Åkesson och jämställdhetsminister Maria Arnholm. Och Magdalena Andersson om Socialdemokraternas skuggbudget. Och så tekniken som kan revolutionera hela tillverkningsindustrin. Snart kan vi skriva ut våra prylar på 3D-skrivaren. Ur plastpulvret framträder ett hjul. Och strax en hel cykel. Den ser varken särskilt snygg eller bekväm ut. Men den åker nu världen runt på turné som ett exempel på vad man kan göra med 3D-printing. Sverigedemokraterna har tappat var tredje sympatisör sedan toppnoteringen i februari enligt DN Ipsos väljarbarometer idag. Och liksom andra invandringskritiska partier i Norden så har de svårt att locka kvinnor. Och kvinnorna i Sverige är extra svårflörtade. Agenda har träffat sverigedemokrater i Borlänge. Trygghet på våra gator är en viktig fråga för kvinnor också, tror jag. Att man inte ska behöva vara rädd. Unga kvinnor, många unga tjejer som hör av så är rädda. Men vad beror det på då? Mm. Ska man inte kunna cykla igenom det när man ska cykla hem på kvällen? Borlänges sverigedemokrater diskuterar hur man egentligen ska locka till sig kvinnorna. Och som oftast är partiets svar att kritisera invandringen. Man hoppas att Borlänge-kvinnorna i smyg är lika invandringskritiska som de själva. De tycker som oss, och så gäller det att förstå att vi ska förstå dem och förstå att det är vår politik. Men röst är annorlunda. Men mycket talar för att så inte är fallet. Sverigedemokraterna dras med samma problem som andra nationalistiska partier. Kvinnor tycks sky dem. Men i Sverige är uppförsbacken brantare än i andra länder. Och det är det faktum att kvinnor är mindre kritiska till invandring än vad män är. Och det är ett relativt specifikt nordiskt fenomen. Det här ser vi inte ute i Europa, men det ser vi verkligen väldigt starkt i Sverige. Och vet man varför? Nej, det gör man inte. Opinionsundersökning efter opinionsundersökning visar att dubbelt så många män som kvinnor sympatiserar med partiet. Och skevheten är ännu större bland de egna medlemmarna. Bara 2 av 10 är kvinnor. Och även i riksdagen utmärker sig Sverigedemokraterna som ett mycket mansdominerat parti. Allt detta är ett hot mot partiets stora plan. Ja, det håller ju inte givetvis om vi vill utmana om regeringsmakten på längre sikt. Även kvinnor är potentiella sverigedemokrater i minst lika hög utsträckning som män. För att växa måste Sverigedemokraterna alltså försöka gnugga bort stämpeln av att vara ett invandringskritiskt enfrågeparti.
Men när man försöker bredda utbudet med sånt som kvinnopolitik satsar man på strängt konservativa idéer. All typ av genusforskning och sånt hen går bort till exempel. Alltså det är trams, det är inte där jämställdheten ligger i. Forskaren Antons har studerat partiets idéprogram, motioner och debattartiklar. Hon finner en intressant tolkning av begreppet jämställdhet. Män och kvinnor är lite olika men jämlika. Det är det man argumenterar. Män och kvinnor vill olika saker, man gör olika val i livet och därför hamnar man i olika positioner. Och därför har man olika lön, olika uppdrag i samhället. Men kvinnor tar hand om barnen mera, men gör det inte. Och den ojämlikhet som partiet lyfter fram är ganska selektiv. Tittar man i stort så verkar det som att de som har genusrelaterade problem i Sverige idag, det är kvinnor med invandrarbakgrund eller män som utsätts för en jämställdhetspolitik som har gått för långt. Inte svenska kvinnor utan invandrarbakgrund. Denna syn krokar in i partiets tydliga längtan efter ett svunnet Sverige. Ett sorts Shangri-La i bleka 50-talsfärger. Ett samhälle där alla är rätt lika varandra. Ja, inte män och kvinnor då förstås. Och det här är något som kanske går att sälja in till Borlänge-väljarna. Inte minst kvinnorna, tänker man. Ja, det är ju den här gamla synen på, om man säger då, som förr i tiden, att mannen går till bruk och jobbar och kvinnan är hemma och tar hand om barnen. Nu är ju inte vi så att man vill kanske att kvinnan ska vara hemma och stå fast kedjad vid spisen. Men det är ju själva familjekänslan. Och den har du kvar här i Borlänge. Vi är Borlängebor som är födda och uppvuxna här. Drömmen är alltså att bredda partiet. Men än så länge är deras väljare inte särskilt intresserade av sånt som familjepolitik, menar Andrej Kokkonen. Jag tror inte att i det här läget att deras kvinnopolitik spelar särskilt stor roll. Men det finns alltså ett område där partiet gärna pratar om kvinnors rättigheter. Och det är när man kan koppla dessa till invandring. Därför att just den här hedersproblematiken och de frågor som berör kvinnors rättigheter och kvinnors rätt att kunna vara i Sverige och vara trygg och så, det berör ju kvinnor. Det berör ju kvinnor starkt oavsett varifrån man än kommer, om man är svensk eller kommer från Somalia, så tycker man, är det rättvisa perspektivet eller att en kvinna oavsett nationalitet ska vara trygg i Sverige? Och då har vi två gäster här i studion. Det är Jimmy Åkesson, partiledare för Sverigedemokraterna. Välkommen. Tack så mycket. Och Maria Arnholm, jämställdhetsminister. Du också välkommen. Tack. Men jag börjar med dig, Jimmy Åkesson. Varför har ni så svårt att locka kvinnor som medlemmar och sympatisörer? Man kan ju lätt få intrycket när man ser det här reportaget att det inte är några kvinnor alls som röstar på oss. Men det är ju trots allt en tredjedel av våra väljare är kvinnor. Så att då har jag det sagt i alla fall. Sen kan man göra det så enkelt för sig som man gjorde i det här inslaget från den här forskarens sida som säger att män tycker mindre bra om invandring än kvinnor. Och därför så är det också fler män som röstar på oss. Riktigt så enkelt är det inte. Vad är din förklaring då? Ja, det är en del av förklaringen. Man kommer ganska nära sanningen tror jag med det. För att många som röstar på oss gör det på grund av vår syn på invandringen. Men om man bryter ner det så kan man också se att framförallt bland äldre kvinnor så har vi ett starkare stöd än bland yngre. Mm. Maria Arnholm, du har sagt att det är män som hatar kvinnor som driver Sverigedemokraterna. Vad menar du med det? Jag jobbar med jämställdhet. Jag jobbar för att kvinnor ska få rättvisa löner, för att de ska känna sig trygga, för att de ska få makt och inflytande på samma sätt som män har, för att pojkar ska lära sig läsa lika bra som flickor. Och Sverigedemokraterna hittar jag ingen politik för det där, utan tvärtom, däremot en kvinnosyn som är förvånansvärt gammaldags och en politik som vill återinföra sambeskattningen, som vill inskränka rätten till fri abort, som vill avrusta arbetet mot våld i nära relationer, som vill avveckla anslagen till jämställdhetsarbete i skolan och så vidare. Det menar jag. Vad säger du? Alltså det här är ju kanske ett av de mer groteska utfallen som jag någonsin har varit med om faktiskt, när man säger att det är män som hatar kvinnor och som driver SD, för att så är det naturligtvis inte. Sen har vi olika syn på jämställdhet till exempel, där vi menar att vi vill ha en formell jämställdhet. Män och kvinnor ska ha samma värde. Män och kvinnor ska ha lika rättigheter, men vi är inte precis likadana.
Och vi accepterar att män och kvinnor gör lite olika val i livet, att man har lite olika prioriteringar, och det leder också till att vi landar i olika arbeten, att vi gör olika val. Jag tycker inte att det är något konstigt, det måste inte vara problematiskt. Men ni som är feminister, ni problematiserar ju det här, ni vill in och styra människors vardag i detalj. Det, för jag frågar då, det är ändå ganska hårda ord, män som hatar kvinnor, har du några exempel på det? Jag står verkligen för vad jag har sagt. Jag har sagt det för att sätta fingret på den kvinnosyn som Sverigedemokraterna har. Den visar sig i politik, men också i förhållningssätt och språkbruk. Flera av dem som har varit med och byggt upp Sverigedemokraterna kallar kvinnor för horor, afrikaner för apjävlar, trakasserar kvinnor och invandrare. Och när du, Jimmy Åkesson, gjorde en valfilm 2010 för att uttrycka vad du stod för, så valde du att låta kvinnor med barnvagnar på ett hotfullt sätt jaga en pensionär. Jag vet inte vad det är för film du har sett. Den filmen, den visade väldigt tydligt en konflikt som finns mellan en, å ena sidan, väldigt kostsam massinvandringspolitik och en väl utvecklad välfärd som vi vill ha i Sverige. Och man kan inte få båda. När du väljer att illustrera det, väljer du fyra kvinnor med barnvagnar. Det är uttryck för en, som jagar en pensionär. Det är uttryck för en kvinnosyn. Det var ingen som jagade någon pensionär i den filmen. Utan man tävlade om att nå fram till invandringsbromsen eller pensionsbromsen. Det var det man gjorde. Är du feminist? Jag kallar mig inte feminist. Jag tror på jämställdhet, som jag sa. Jag tror att män och kvinnor ska vara lika mycket värda. Män och kvinnor ska ha samma rättigheter. Varför vill du inte kalla dig för feminist? Inte minst därför att det förutsätter någonstans att man problematiserar det faktum att män och kvinnor ofta gör olika val. Att man tycker att det är ett problem. Och det tycker inte jag är ett problem. Det måste inte vara. Det som är ett problem är att feminister och politiker ger sig in och styr människors vardag i detalj. Det är ett problem för väldigt många människor i det här landet idag. Människor definieras av sina idéer, intressen och drömmar, inte av sin etnicitet eller av sitt kön. Politiker ska inte vara könsrollspoliser som du och tala om vad som är typiskt för en kvinna och typiskt för en man. Det är det ni gör. Det är precis det ni gör. Idag är det ingen som höjer på ögonbrynen åt att kvinnor bär långbyxor, att kvinnor kan bli präster, att kvinnor kan bli poliser, att kvinnor spelar fotboll. Men så har det inte alltid varit. Om historiens könsrollspoliser hade fått råda, så hade det fortfarande inte varit okej. Jag tycker vi ska se på människor som individer och bejaka de val de träffar. Inte tala om hur män och kvinnor typiskt är. Problemet är ju, vi kan ta föräldraförsäkringen som ett exempel, där du vill, vad jag förstår, kvotera ännu hårdare. Och det menar jag är en allvarlig inskränkning i alla människors rätt att själva få forma sin vardag. Sverigedemokraterna är enda partiet i riksdagen som vill ta bort pappamånaderna i föräldraförsäkringen. Ja, vi vill inte ta bort pappamånaderna. Vi vill låta familjerna själva bestämma hur många pappamånader de vill ha. Det tycker jag är en viktig. Varför då? Därför att politiker vet inte vad som är bäst för varje enskild familj. Maria Arnholm vet inte det, jag vet inte det. Jag tycker inte att Maria Arnholm eller någon annan politiker ska bestämma hur jag och min sambo till exempel ska fördela våra föräldradagar den dagen. Jimmy Åkesson vet, och hans partivänner vet, att kvinnor gillar mjuka frågor och inte intresserade av makt och av politik. Jag vet att svenska män och kvinnor vill ta ansvar för sina barn och sina familjer, vill göra karriär och tjäna pengar. Vad menar du? En föräldraförsäkring som där 2 månader idag är individualiserade. Hur långt vill du gå i kvoteringen? Jag är mycket öppen med att min målsättning är att män och kvinnor ska dela lika på ansvaret för hem, och familj och barn. Jag vill inte lagstifta om det. Jag var med i början av 90-talet när 6% av tiden i föräldraförsäkringen togs ut av papporna. Nu är det 24%. Det är en utveckling som jag tror att de allra flesta tycker är bra för barnen, för papporna och för samhället. Tycker du att det är en målsättning att kvinnor och män ska ta ut lika mycket av föräldradagarna? Det är väl en jättebra målsättning, men jag har inte som politiker någon ambition att bestämma det åt människor. Det måste människor ha rätt att bestämma själva. Jag tror att familjer i Sverige är fullt kapabla att bestämma det själv. Och det vill ju också. Tittar man på mätningar som görs och attityder kring det här, då vill ju familjerna bestämma det här själv. Men vi har från vänster till höger idag politiker som vill in och kvotera ännu hårdare, och det är bara vi som inte vill det. Ska politiken användas för att motverka alla skillnader mellan kvinnor och män? Jag tycker politiken ska stödja mäns och kvinnors möjligheter att frigöra sig från påtvingade könsroller och fatta val som är bottnade i deras drömmar. Ni är också enda partiet i riksdagen som vill sänka gränsen för fri abort till 12:e veckan. Varför då? Ja, det ser vi som en harmonisering med hur det ser ut i övriga Europa egentligen. Det är också en modernisering när vi instiftade den här abortlagen för
det är snart 40 år sedan, så såg det lite annorlunda ut än hur det ser ut idag. Idag kan man rädda foster betydligt tidigare. Varför är det viktigt att harmonisera dem med andra länder? Jag skulle vilja börja den här änden istället, att vi har någonstans mellan 30 000 och 40 000 aborter i Sverige varje år. Och då kan man ju fundera kring om man tycker att det är bra så, eller om man kanske tycker att det är ett dåligt resultat. Jag tycker att det är någonting som vi långsiktigt bör göra någonting åt, och då måste man ju fundera över hur kan vi göra någonting åt det. Och där, jag är inte säker på att lagstiftning är det mest effektiva, men jag tycker att det är ändå en principiellt viktig utgångspunkt. Jag är stolt över att vi i Sverige har en av världens bästa och mest liberala abortlagstiftningar. Att kvinnan har rätt till sin kropp är ett viktigt milstolpe i jämställdhetsarbetet. Det var i Sverige på 70-talet, det är det nu i resten av världen. Till exempel på Malta eller Irland, som du tycker att vi ska harmonisera vår politik med. Vi ska bemöta varje kvinna med respekt och stor ödmjukhet inför det besvärliga beslut som ett antal kvinnor tvingas att träffa. De ska inte du träffa. Vad tycker du, Maria, om antalet aborter som vi har? Jag tycker att antalet aborter är oroväckande högt. Men det som oroar mig så betydligt mycket mer, det är att du och dina partivänner vill återgå till en politik som vi har lämnat och som jag tycker vi ska försöka få resten av världen att följa efter, istället för att harmonisera med Malta och Irland. Du vill ju också ha restriktioner i abortlagstiftningen. Du vill inte tillåta abort hur länge som helst. Det här är en fråga som man ska behandla med stor respekt. Ja, vi har en lagstiftning i Sverige som är väl förankrad och som fungerar väl. Om vi tar den sista frågan då, sambeskattning. Ja. Det vill Sverigedemokraterna införa? Ja, vi tycker att det är också. Det är precis det här. Det vad är poängen med det? Poängen här, det här är det grundläggande, menar jag, för hela jämställdhetsdebatten. Vi kan ta lönefrågan till exempel. Att problemet idag med att kvinnor tjänar mindre generellt sett, det hänger ju mycket ihop med att vi har väldigt dåliga löner, inte minst i offentlig sektor, vi har många kvinnodominerade yrken. Och då är ju inte problemet, och man löser inte det genom genuspedagogik, man löser inte det genom kvotering i föräldraförsäkringen. Det löser man genom att prioritera välfärden. Det är så man löser det. Och ni prioriterar ju någonting annat. När vi började se kvinnor och män som individer som beskattades för sin egen inkomst istället för kvinnan som en del av mannens hushåll och införde särbeskattning. Det var, tror jag, ett av de allra viktigaste stegen i att göra Sverige så jämställd som det är idag. Jag tycker att det är mycket förvånande att ni är beredda att släppa det. Jag får lov att tacka er båda två där för att ni kom hit. Tack så mycket. Och lite senare i Agenda om hur kurder strider mot rebellerna i norra Syrien. Oppositionen är splittrad i kampen mot el-Assad. Men först något som entusiasterna kallar en industriell revolution, den nya 3D-skrivartekniken. Ett helt nytt sätt att tillverka saker på. Ritningen skapas på datorn och prylen skrivs sedan helt sonika ut i former och funktioner som vi kanske inte trodde var möjliga. Vad är det som är så banbrytande med det här? Plast och metallföremål som printats i 3D. Är det designen eller är det hur de framställs? Eller är det de oändliga möjligheterna som får tanken att svindla? Today you can already go on the internet and there are a number of websites you could go on where you can upload your own computer model of a part that you want to get built and they will mail you the part, you know, add to cart. Ur plastpulvret framträder ett hjul. Och strax en hel cykel. Den ser varken särskilt snygg eller bekväm ut. Men den åker nu världen runt på turné som ett exempel på vad man kan göra med 3D-printing. Rymd- och flygindustrin är mycket intresserad. I Bristol i England byggs Airbus bland annat, som hoppas kunna använda sig av tekniken i framtiden. I forskningsdelen av Europeiska flyg- och rymddivisionen arbetar man på att kunna bygga bättre motorer och lättare flygplan. Allt för att spara bränsle. Designen skapas tredimensionellt i en dator. Inte fullt så enkelt som det ser ut. We're building layer by layer, so you can see how the process goes on in practice.
This is six of the parts built together on a build plate. And you can see also there the support structures that are required during the build-up process. And this is the part that comes out of the machine. Föremålet printas ut i lager för lager med ett fint pulver, oftast titan, lätt och starkt. Och finessen med den här tekniken är möjligheten att skräddarsy föremål. Något den medicinska industrin redan utnyttjar idag. Every human body is slightly different and they have the ability to take things like CT scan data, so a 3D x-ray, and use that in a computer package as the basis to design the component to fit your body exactly, to design the tooling or the implant to fit. Ett nät av titan som passar exakt till skallfrakturen. Det görs av ett svenskt företag som ligger långt framme med 3D, bland annat för medicinska implantat. Vad vi använder i den här maskinen är ju elektronstråle och som skjuter ner mot ett lager av pulver. Sen när det lagret är klart, där vi har smält, där vi ska smälta, lägger vi på ett nytt pulverlager. Ser vi här den färdiga produkten och här har vi koppen som vi körde klart. Och det här är då till en höftled? Höftled. Företaget som ligger i Mölndal tillverkar 3D-printrar som säljs till medicinska företag och till flygindustrin i framförallt USA och Europa. Det finns många fördelar med den nya tekniken. Man kan till exempel göra en större modellflora eller man kan göra individanpassade produkter. Och det är också så att med den här teknologin så är ju värdet i att lägga väldigt stora produktionsenheter i lågkostnadsområden till exempel är ju mycket mindre än vad det är med konventionell teknologi. Chris Anderson, som under mer än ett decennium varit chefredaktör för IT-magasinet Wired, menar att den här nya tekniken kommer revolutionera tillverkningsindustrin när snart alla med en bra idé kan skriva ut sin pryl. Och jag talade med honom tidigare direkt från hans kontor i Silicon Valley. I call this a new industrial revolution because it has the characteristics of a industrial revolution, which is to say a big technological change that can change the arc of our culture and our economy. This is probably the third industrial revolution. The first was mechanical in the 1700s and 1800s, which sort of replaced muscle power with machine power. The second was information, the computer revolution, which replaced brain power with machine power. And the third is just the combination of the two. It's digital manufacturing. It's computers and machines working together to take us to the next level of productivity and innovation. You compare this with the internet. The internet was not the first communications technology, but it was personal. It was put in the hands of regular people. And any time you democratize a technology, you expand the pool of talent and ideas using that technology by factors of millions. And it's that social force of the collective ideas and energy of an entire population that ultimately changes the world. That's what's happening now with manufacturing. Digital manufacturing is not new. Personal digital manufacturing is new, and it's the personal that means that we're suddenly taking manufacturing away from the few and giving it to the many. So what kind of new products will be created? You know, it's the same. You could have asked the same question when we first got personal computers in the 1980s. You know, what will people do? And the answer is they invented video games and email and, you know, the spreadsheets and all those other so-called killer apps that ultimately revealed what computers were for were invented by the users. The same thing with the internet. Once you gave people the power to publish, they didn't just create duplicates of mainstream media, they created new things. And today we have the Twitters and the Facebooks and Tumblrs and blogs and all that as evidence of what regular people will do with the technology when given the choice. So what will they do with 3D printers? What will they do with other digital manufacturing tools? We don't know yet, but we do know that it's going to be
different than what mass production would have done. It's different than what traditional companies would have done. It reflects the power of experimentation when the cost of making mistakes are very low. Will this be a competitor to established, well-known brands? You know, I think that this is a classic example of something that doesn't so much compete with the mass production methods, but rather creates an alternative. YouTube didn't kill Hollywood. YouTube created an alternative, a different kind of moving picture content, some of which influences Hollywood, some of it can turn into commercial products, but many of which just exist as an alternative, an amateur niche product that is a, you know, that has sort of broken the monopoly of Hollywood, but simply enriched our culture and created more choice. The same thing can happen with manufacturing. We have mass production, and you know, if you're going to buy a spoon, you're probably going to continue with their traditional mass production techniques. But what about the long tail of stuff? What about those things that might only want to exist in units of 1,000 or 10,000? To date, that's too small for mass production and too big for an individual. What this new generation of digital manufacturing technologies allows is for those niche products to exist. This is the Kickstarters of the world, the Etsy's of the world, the Indiegogo's of the world. All these sites, these incredibly successful sites, are marketplaces and communities that are creating these niche products that will explore the potential of manufacturing. Some of these products will never become more than niche. Some of them will become the next blockbusters. At last, Mr. Anderson, do we really need all these new products? You know, if you like the web, you're going to love the maker movement. Same deal. More participation, more innovation, more variety, more choice, lower prices, you know, more sustainable production. I think that history shows that we want alternatives to mass production. We want alternatives to one size fits all. We want to give power to the people to let regular people compete with the biggest companies in the world. And that's what the maker movement represents. Det berättade Chris Anderson från kontoret i Silicon Valley. Och du kan se en längre intervju med honom på vår webb. Och nu här i studion har vi Magdalena Andersson som är Socialdemokraternas ekonomisk-politiska talesperson. Välkommen hit. Tack så mycket. Imorgon så presenterar ni ert alternativ till regeringens vårbudget. Mm. Och Socialdemokraterna slog ju nyligen fast målet att Sverige ska ha den lägsta arbetslösheten i EU om 7 år. Så jag undrar då, vilket är ert viktigaste förslag i er motion för att skapa fler jobb? Ja, vi socialdemokrater har ju höga ambitioner vad gäller jobb och sysselsättning i Sverige. Och ett första steg för att kunna nå det här målet är det vi har kallat för en ungdomsgaranti, nämligen att ingen ung människa ska vara arbetslös mer än 90 dagar. Ungdomar ska jobba eller plugga och inte gå arbetslösa. Och i vår motion som vi lämnar imorgon så kommer vi visa på inriktningen inför höstens budget, och där är ju naturligtvis ta ett första steg mot en sån här ungdomsgaranti. Men det låter ju mer som att göra dem anställningsbara, men min fråga var vilken den viktigaste förslaget är för att skapa nya jobb i Sverige. Här har vi förslag om en mer aktiv näringspolitik där vi också kommer dra upp riktlinjerna för de förslag som vi kommer lägga i höstens budget. Och vi har förslag om till exempel att ta bort den andra sjuklöneveckan för företag så att man vågar anställa, något som skulle betyda mycket inte minst för mindre företag. Och här vet vi faktiskt att det finns en del borgerliga partier som också tycker det är ett intressant förslag. Sen tycker vi att Sverige behöver samverka på ett sätt mellan politik, näringsliv och akademi som man tyvärr inte gör idag. Därför att om Sverige ska stå starkt i en globaliserad värld, då behöver ju vi samarbeta och samverka och använda våra resurser på allra bästa sätt. Jag tror det behövs en mycket större samverkan än vad som sker idag. Mm. Sen behöver vi jobba mer med innovationer, och här har vi också en del idéer. Det låter ju ändå som att det är lätt att slå fast ett mål för arbetslösheten, men lite svårare att presentera konkret politik för hur ni ska nå det där. Ja, vi har ju många konkreta förslag. Några av de som vi har räknat upp är också en mer aktiv arbetsmarknadspolitik. Därutöver så ser vi att vi har en stor del av den svenska exporten sker av några av de stora koncernerna. Och här är vi förslag och lägger upp riktlinjer för en mer exportorienterad politik för de små och medelstora företagen, där vi har en del nya fräscha idéer. Ja, där har ju bland annat Konjunkturinstitutet sagt att det kanske inte är exportstöd som skapar nya jobb i Sverige just nu, utan nu är det den inhemska efterfrågan som måste
sättas igång istället. Ja, det var SCB som sa det. Det hade vi förslag i höstas om att stimulera den inhemska efterfrågan just med 10 miljarder faktiskt i direkta efterfrågestimulanser. Pengar ner i fickan hos vanliga hushåll som höjda barnbidrag till exempel. Det hade passat väldigt bra i det här konjunkturläget. Men nu pratar ni istället om exportstöd. Ja, det tycker vi att vi ska göra därutöver. Men det är klart att de här efterfrågestimulanserna hade passat väldigt bra i det här konjunkturläget. Men tyvärr så valde ju regeringen att låna pengar till en vidlyftig bolagsskattesänkning. Mm. Som ju tyvärr inte kanske haft den effekten som regeringen hade hoppats på. Eftersom de har varit tvungna att upprevidera sina arbetslöshetsprognoser. Så det är 40 000 fler arbetslösa nu än vad regeringen hade trott. Anders Borg, finansminister, han var ju här för ett par veckor sedan. Och gav dem en väldigt dyster bild av svensk ekonomi. Är du lika pessimistisk? Ja, om man tittar så ser man att Konjunkturinstitutet och Finansdepartementet ligger väldigt nära varandra nu i prognoserna. Det gjorde de ju inte höstas när regeringen hade en väldigt höga förhoppningar om vad deras politik skulle leda till. Nu har de ju reviderat ner de förhoppningarna. Mm. Och du då? Och, ja, men de har ungefär samma siffror men de låter lite olika. Där Anders Borg ju pekar på nedåtriskerna medan Konjunkturinstitutet mer pekar på möjligheterna. Jag ser ju att det finns goda möjligheter att världsekonomin skulle kunna dra Sverige ur den här lågkonjunkturen i början och mitten på nästa år ungefär. Det finns en del positiva signaler från USA till exempel där arbetslösheten faller. Vi ser också att Kina tuffar på. Vi ser också en del positiva tecken i Europa, även om det naturligtvis finns kvar orosmoln i Europa, inte minst vad gäller de spanska bankerna till exempel. Ni vill ju finansiera delar av er arbetsmarknadspolitik genom att ta bort regeringens halvering av arbetsgivaravgiften för unga. Det ger en 14 miljarder kronor det. Det vill ju inte Miljöpartiet längre. De stödjer ju istället regeringen här. Mm. Vad betyder det för era möjligheter att samarbeta med Miljöpartiet? Nej, vi lägger fram vår politik och Miljöpartiet lägger fram sin politik. Har vi tyckt hittills i alla fall att det är viktigare att satsa på de ungdomar som har svårt att få jobb än som med regeringspolitik satsa på ungdomar som så att säga, redan har jobb, har haft jobb i alla fall. Här har vi vår 90-dagars garanti som ju faktiskt skulle innebära. Men ni kan väl inte få igenom er politik på egen hand? Ni måste väl samarbeta med någon? Så är det naturligtvis för alla partier. Utan efter att vi har ett valresultat så får man naturligtvis se vad det finns för regeringsalternativ. Miljöpartiet har ju dessutom, vill ju de ha kvar den slopade krogmomsen. Det ger 5 miljarder det. Så att Miljöpartiet och Socialdemokraterna är oense om hela 19 miljarder kronor. Är det möjligt för er då att samarbeta med Miljöpartiet? Ja, hur samarbeten ska se ut framöver, det är ett och ett halvt år kvar till valet. Och det kommer hända mycket i svensk politik fram till dess. Så att vi får naturligtvis se. Jag menar, just nu så är ju halva regeringen på väg att trilla ur riksdagen. Så att vi får naturligtvis se hur det kommer se ut om ett år. Men nu, då, vad tycker år, du? Är det möjligt att samarbeta med Miljöpartiet när ni har så olika syn? Det här är ändå en stor del av det reformutrymme som finns. Det är ju så det är i opposition. Vi har ett och ett halvt år kvar till valet. Så får vi se vad som händer när det närmar sig valet. Nu jobbar ju vi med att utveckla våran politik och här har ju vi socialdemokrater kommit med en rad nya, tycker jag själv, ganska spännande förslag. Kommer mycket förslag imorgon till exempel för att göra något åt ungdomsarbetslösheten här och nu. För det är också en möjlighet som man har när man lägger en vårmotion och komma med förslag som skulle kunna träda kraft till sommaren. Du säger att mycket kan hända. Är det till och med så att ni kan tänkas omvärdera ert motstånd mot den här halverade arbetsgivaravgiften för unga? Ja, så är det i opposition. Där har man ju möjlighet att varje höst omvärdera hela sin politik. Och det är en av de få sakerna som är fördel med opposition. Så det finns naturligtvis möjlighet. Men här har ju vi hittills tyckt att det här är väldigt ineffektiva pengar. Det motsvarar ju ungefär 30 000 anställda i offentlig sektor. Att vi tycker det är bättre att använda de pengarna. Men du utesluter inte att ni kan omvärdera det? Vi har hittills inte tyckt att det är ett särskilt effektivt sätt att använda skattepengar på. Men som sagt, i opposition har man ju möjlighet att omvärdera allting. I alla fall en gång om året. Mm. För att nu när det är så djup ungdomsarbetslöshet, vågar ni riskera att någon ungdom faktiskt förlorar jobbet om man nu höjer arbetsgivaravgiften? Ja, det vi har sett hittills när den här har funnits är ju att ungdomsarbetslösheten har ökat. Det var ju en situation också när långtidsarbetslösheten bland ungdomar ökade. Den har gått från ungefär 15 000 till upp mot 35 40 000 ungdomar som var arbetslösa i mer än 6 månader. Och det är också fler och fler ungdomar som hamnar i fas 3. Så att uppenbarligen den här åtgärden inte varit särskilt lyckad trots att den är. Det är ändå intressant där att se lite grann hur ni ska få igenom er politik och vem ni ska samarbeta med. När kommer ni ge besked om vilka ni vill samarbeta med efter valet? Det återstår att se. Det är ett och ett halvt år kvar till valet och det är väldigt lång tid i politiken. Återstår att se, ja, men är det hur lång tid ska vi vänta innan ni ger besked om det? Det återstår att se. Ett och ett halvt år kvar till valet. Sen kommer vi se vad som händer. Inga svar där, men tack så mycket för att du kom hit. Tack.
Vi har ju vant oss att se kriget i Syrien som en kamp mellan president al-Assad och rebellerna. Men inom oppositionen pågår också strider. Och vi ska nu till norra Syrien där kurderna kämpar om territoriet mot rebellerna i Fria syriska armén. Och just nu råder eldupphör som få tror kommer hålla. Och brittiska Channel 4 har fått följa med båda sidorna i konflikten. Ahead, the front line of a war within a war, and a prisoner exchange is underway. Ras al Ain, a divided, half-wrecked city. The men with the guns are Syrian Arab rebels, now in Kurdish territory. Their militias are at war. The prisoners in the pickup are mostly Kurdish fighters captured as the two militias fought. All this destruction in just 4 months. First, rebels fought the regime. The regime retaliated, bombing Ras al Ain. Then, the Kurds turned on the rebels. نحن اليوم ندافع على هالوطن ندافع على نحن حماية الشعب لأن هم يطلبون دولة ضمن دولة ونحن ما بنسمح يصير دولة أرض سوريا ما انجزأ منها ولا متر أرض سوريا واحدة That's not the way these people see it. For Syria's 2 million Kurds, the dream of Kurdistan is finally becoming a reality. Kurdistan is rising. They're even teaching children in the Kurdish language. This was forbidden under Assad, but his security apparatus no longer controls West Kurdistan. Down the road in Ras al Ain, a fragile truce is holding between the Kurds and FSA. A local Islamist commander acts as go-between and guarantor, managing the prisoner exchange. That's him in the black hat getting out of the pickup. His Kurdish enemies, old friends. Ten prisoners disgorge. Not all are fighters. This old man's a civilian. He'd just been in the wrong place at the wrong time. Now, his ordeal's over. Inside headquarters of the Kurd militia, female Peshmerga fighters. Some of the prisoners, it turns out, have been held for months. And although reluctant to say too much, it seems they haven't been well treated. But we found pictures the FSA had put on YouTube. The Kurdish man in the brown jacket is being badly beaten. This is what life was like in custody. The FSA is heading back to the safety of their territory. There, three freed prisoners on board. They say they've been treated well. As they near the front line, the tension eases. Muhammad is our leader forever, the fighters chant, a play on the regime mantra, Bashar is our leader. At the final Kurdish checkpoint, a riposte. Öcalan is our leader, they shout. A man on a motorbike who describes himself as a soldier in God's army. He laughs off the fighting between the Kurds and FSA. No. No. But summer showers can be persistent. Ras al Ain's a tinderbox. We're back on the Kurdish side of town. The FSA is firing at the Kurds down side roads. It's not exactly clear what started this. For civilians,
It's a nightmare. صراحة ما عاد نعرف نرد على مين ونخلي مين. ما عاد نعرف يعني ما عاد نعرف حالنا بأي اتجاه. شو قصدك؟ يعني القصد ما يعني صرنا بس بدنا يوقف إطلاق النار. ما عاد نعرف إطلاق يعني ما عاد نعرف يعني نحن تابعين لمنه. إيش القصة؟ إيش اللي عم يصير؟ يعني رايح علينا بس نحن المدنيين. هذا القصد. If or when al-Assad finally falls, Syria's Arab rebels will still have Syria's Kurds to deal with. And that's when the summer cloud could well become the perfect storm. Och då säger jag välkommen till Katarina Engberg, säkerhetspolitisk expert. Vi såg här då hur kurderna strider mot Fria Syriska armén. Vad är det som står på spel för kurderna? Kurderna vädrar morgonluft. För det första så har ju norra Irak är kurdiskt, de har långtgående autonomi, stora oljeinkomster. Det är som en magnet nu för kurder i hela området. Just i Syrien är det ju så att Assad verkar ha släppt greppet om de kurdiska delarna för att dels koncentrera sig på andra delar av motståndsrörelsen, men också för att skapa problem för Turkiet eftersom Turkiet har en svårhanterlig kurdfråga. Det försöker nu turkarna hantera genom att börja förhandla med PKK och så att säga upprätta en bättre relation med den kurdiska befolkningen. Men allt detta är uttryck för en strävan efter ett hopp om mer autonomi för de kurdiska befolkningarna i bland annat de här länderna. En gammal historisk dröm som håller på att flyta upp till ytan. Mm. Och oppositionen då mot Assad är splittrad. Det finns många olika grupper, till och med de som kan ha kopplingar till Al-Qaida. Om Assad-regimen nu faller, vem tar då makten? Ja, det är ju förhoppningsvis då den politiska representationen för oppositionen som kommer att finnas där som ett alternativ. Annars blir det ju militära uppgörelser på marken. Och ett oroande inslag är naturligtvis att Jabhat al-Nusra, det al-Qaida-inspirerade gruppen, ju är effektiv i sitt militära motstånd och verkar växa i betydelse inom den militära motståndsrörelsen. Å andra sidan så finns då den väldigt splittrade militära motståndsrörelsen av människor, civila som har gripit till vapen, men också människor som har lämnat Assads armé och som man då försöker att samordna under ett gemensamt militärt råd. Mm. Och inte minst omvärlden, oppositionens vänner som de kallas, försöker ju få till stånd en militär samordning inom oppositionen. Just därför att man ska, den här bilden av splittring, man ska övervinna den. Också för att man ska få en kanal in för möjlig militär hjälp till motståndsrörelsen. Mm. I veckan har ju USA nu också sagt att de misstänker att Assad har använt sig av kemiska vapen mot sin befolkning. Obama har höjt tonläget rejält. Hur kommer USA nu agera? Ja, Obama har ju tidigare sagt att han har dragit en röd linje när den syriska regimen börjar använda en hel massa kemiska vapen, som han sagt, mot civilbefolkningen, eller man ser att de glider över till terrorister, och det är framförallt Hezbollah, kanske i Libanon, som man är orolig för. Då har man överträtt en röd linje. Nu har underrättelsetjänsterna i bland annat Israel och Storbritannien sagt att man har sett prov på begränsad användning av kemiska stridsmedel. Och då är det frågan om, är det här den röda linjen som Obama har sagt som man inte får överträda? Mm. Ja, nu är ju Obama väldigt försiktig och den amerikanska ledningen, därför att man gick in i Irak, den förra amerikanska presidenten och ledningen, därför att man sa det fanns massförstörelsevapen och det visade sig inte finnas. Och det säger man själv, med tanke på historien och Irakkriget så måste vi vara riktigt säkra, så vi måste göra en noggrann undersökning av den här frågan. Om man kommer fram till det då? Om man verkligen kan slå fast att han använt kemiska vapen, vad gör USA då? Ja, jag tror inte, det handlar inte om någon militär intervention. Man kommer i så fall kanske att öka hjälpen till motståndsrörelsen. Hittills har ju amerikanerna mest gett icke-dödligt stöd, som de säger, mat, mediciner, skyddsvästar och annan hjälp av den typen. Men det är möjligt att man kan då se till att oppositionen får mer militärt stöd. Det är så att säga det första lilla steget på tröskeln. För det vill ju Storbritannien och Frankrike, förse rebellerna med vapen. Ja. Vad är riskerna med det då?
Ja, risken är ju, och de får ju redan vapen, ja. Men de får det via Qatar och Saudiarabien, ja. Som har köpt upp vapen, och det går in en del vapen. Och amerikanerna är nog där och försöker se till att de hamnar i rätt händer. För det är naturligtvis det som är mardrömmen, att om man börjar att ge mer militärt stöd, att det hamnar i fel händer. Och det gäller ju inte minst om mera av bärbart luftvärn skulle komma in. Om det skulle hamna i Al-Qaida-gruppernas händer, det får bara inte hända. Men så det finns olika steg här i reaktionen. Man kan naturligtvis också, amerikanerna har militära medel att slå till från sina hangarfartyg i Medelhavet till exempel. De kan ju göra symboliska angrepp till exempel mot någon flygplats eller någon flygbas eller så. Mm. Men det är ju inte fråga om att det står någon stor invasion för dörren. Dessutom så har amerikanerna en annan viktig fråga på gång. De förhandlar med Iran. Och skulle amerikanerna gå in mer allvarligt militärt, så är de förhandlingarna, kan man säga, att de är avslutade. Jag får lov att tacka dig där. Tack. Och nästa vecka så blir det partiledardebatt här i Agenda. Det är enda tillfället där alla partiledare möts för att debattera de hetaste frågorna. Det får ni bara inte missa. Och debatten börjar redan klockan 20.00 här i tvåan nästa söndag. Tack och god kväll. I ettan börjar strax The Hour om TV:s barndom på BBC. Här i tvåan Sportnytt. Rotavdraget skulle ta bort svartjobben. Men istället har det öppnat dörrarna för ett annat slags mygel. Jag kan skriva ner maskinkostnaden och ta bort lite grann det. Du skriver att maskinen är billigare än vad den egentligen är. Ja, just det. Det är väl fusk egentligen? Ja, lite grann är det. Helt plötsligt har ju någonting som alla alltid i alla tider velat hålla nere, nämligen arbetskostnaden, blivit den mest populära kostnaden av alla. Om det orättvisa spelet om rotpengarna i Uppdrag granskning onsdag i ettan. Aj då, dags att titta igenom de där fakturorna. Kanske. Eller sitta kvar, hålla tummarna och se på Sportnytt som börjar nu.